Kalle Lind, varför ska jag köpa den här boken till någon som tar studenten? Ja, men det är ju, säger ju nästan sig själv. Tar studenten, det gör man väl då kanske när man är 19 år. Och sen så står man i ett vägskäl i livet. Vart ska jag ta vägen? Vem vill jag bli? Vart är jag på väg? Vem är jag? Etc. Och då kan man ha den här med sig längs den resan, längs livets resa. Det finns alltid några tankekorn, några klokheter och några visdomsord som man kan få kraft och själslig näring ur. Och framförallt bör man ju köpa den för att jag behöver cash.